I den enheten som jag ansvarar för, där är det så att vi lär känna barnen under en väldigt lång tid. Vi lär känna hela familjen. Och det är inte liksom bara lek. Lek är så otroligt mycket mer än bara stunden utav lek. Och vi följer ju barnet både i roliga stunder men också i svåra stunder när man ska göra behandlingsprocedurer. När barnet är allvarligt sjuk och hela familjen är i kris. Och då finns vi där för att försöka stötta så gott vi kan. Jag heter Charlotte Elf och jag finns på sjukhuset för att arbeta med barns rättigheter. Och det gör jag genom att vara chef på Pedagogiskt resurscentrum. Och vi finns till för att erbjuda barnen möjlighet till lek, till skola, till bra kulturupplevelser. Helt enkelt att göra sjukhusvistelsen så bra som möjligt för barnet. Varje gång ett barns lust att leka tar överhanden över till exempel smärtan. När ett barn, vi ser i journalen att det här barnet har väldigt ont, det är svårt att mobilisera. Och så kommer barnet ner till lekterapin och så öppnas dörren och så får barnet syn på till exempel Riddarborgen eller tågbanan eller någonting. Och så reser man sig från rullstolen och så börjar barnet leka. Varje gång det händer så bara känner man att ja, nu är målet nått. Det här barnet. Det är sådana glädjestunder varje gång det händer.